sjön. Motorn är inte halvet i kameran. Vad ja. Har du? Ja. Det handlar upp det här. Ja, då åker in någon annan dag kanske. Va? Det är någonting du sett här nu.
går upp vägen så går vi till vänster. Det där är jättespinnen. Jättespinnen, ja. Prova om du håller här. Tommy. Prova om du håller. Ur spår. Ja.
Ja. Yes. Det var suktat efter. Ja. Ska jag gå ut? Jävligt högt är det. Ja. Typ 1170. Förmodligen 15. Yes. Hej, hej. Forsar. Forsar. Ja, det blåser där nere, ja.
Varför blåser inte här då? Kommer snart.